Oh fuck. Dead laser. Fan are dead for not. Kom igjen nå! Dead. Damn Harry. That man are knee. Du, den fula spinker med glasögon! Nei, skynd deg for faen! Vi skal bare sitte faen denne kroken på grunnet så plopp! Nå smiler det! Åh, oh, nei! Nei! Hei, Albert, hei! Nivsen! Nei, nu jævlar! Act min fogle de ut. Fuck. Nu kommer jag att lära dig. Aj, aj, flytta knip mig. Aj, aj. Nej, tusen. No. Fan, gav det till på barn. Sätt er satt, maror. Ja, och nu vill jag att ni ska gissa vilken låt det där var. Ja, du på trullan. Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world and all... Den här låten heter Pendulum och den är gjord av Fallen Fate. Det är rätt, ert lag får ingen miss idag. Ja. Yippie! Okej, okay. Nu ska jag dra upp marijuana-plantorna försiktigt för vi vill inte att vi ska sönder knarket. Och om ni får problem så lämna det till mig, jag är van vid knark. Se på öronskyddelatorerna och sinusilen. Man sätter fast dem på den så här. Så var det väldigt försiktig med katt, alltså inte kattmaran vid katt utan knarket när ni drar upp det. Maran! Maran! Lille lille maran! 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 Lille lille moran. Moran, moran. Lille lille moran. Moran, moran. Moran, moran. Lille lille moran. Jag tror kattsången blev för mycket för hon. Han vill sparka på den får det men han skit i han. Die, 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 die. Fucking asshole. Nu är det alla åt kasplantorna. Maran! Maran! Lille lille maran! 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 Lille lille maran! Aj, för in i helvete! Aj!